Hans och Anders är nu vid Skokloster, slottet, och här har vi kyrkan. Vänta en liten stund så kommer molnet förbi, nu kommer solen fram igen. Fint så det. Nu har vi kistor som kanske syns här under i kyrkan. Jag tror inte att det syns. Men den är gick, där kom man direkt på klosterhuden. Sen fick vi klostret stänga där vi blev protestanter. Jaha, där, jag titta. Jaha. Och den här är från 1667 den här året. 1667? Ja. Hopp. Oj, oj, oj. Så.
Ja, just det. Ja. Ja. Jag får fråga dem på slottet. De är, ja. De är duktiga. Jag ska gå dit och ta lite kort där också. Hermann Wrangel. Har du sett i taket då? Ja. Gustav III:s sal. En sista filmsnutt innan konserten. Jaha, nu ska vi gå in och lyssna på er konsert.